Ekonomin, vad vi producerar och konsumerar, har naturligtvis stor betydelse för miljön. Om det är så att man producerar med gammaldags, smutsig teknik, släpper ut växthusgaser eller gifter i avloppet och så vidare, då förstörs miljön. Men å andra sidan, om vi utvecklar ny teknik så kan man förbättra miljön. Rena, gammalt och smutsigt. När jag var barn till exempel så gick det inte att bada i närheten av Stockholm för vattnet var för nersmutsat. Idag kan man bada i Riddarfjärden på grund av teknisk utveckling som har gjort rening möjligt. Det här är viktigt för det får ekonomer att tro att det går att förena tillväxt med god miljö. Och receptet är vad vi kallar sätta pris på miljön. Om ni tänker er ett företag som producerar någonting och samtidigt då släpper ut gifter i ett avlopp, så går det att rätta till genom att staten lägger på en skatt eller avgift på företaget. För då kommer företagets kostnader att stiga. I diagramtermer betyder att utbudskurvan skjuts upp. Och när utbudskurvan skjuts upp, då höjs ju priset för konsumenten. Och när priset höjs för konsumenten, ja, då efterfrågar vi mindre av den här varan. Och då sjunker produktionen. Och då minskar ju miljöförstöringen. Samtidigt får ju företagen drivkrafter att utveckla ny teknik för att kunna öka produktionen igen, men då utan att skada miljön. Så att ekonomerna drar slutsatsen att med smarta metoder för att påverka priset så går det att klara både miljö och tillväxt. Och det här betyder ju också att vi konsumenter ska inte gå omkring och känna oss skyldiga för att vi förstör miljön genom att konsumera för mycket prylar. Om man kan sätta pris på miljön på det här viset, då får vi ju själva ett egenintresse av att konsumera mindre miljöfarligt och mer miljövänligt. För de produkterna, de miljövänliga, blir ju billigare medan de miljöfarliga blir dyrare. Och på så vis kan egenintresse och miljöintresse gå hand i hand om man sätter pris på miljön. Tittar man på Sverige så finns det gott om exempel faktiskt på hur ekonomisk tillväxt och teknisk utveckling har varit bra för miljön. När det gäller utsläppen av växthusgaser, koldioxid till exempel, så har Sverige under de senaste åren minskat utsläppen samtidigt som BNP, alltså produktionen och industriproduktionen, har kunnat öka. Och det beror på flera saker. Vi har lagt på en koldioxidskatt som gör det dyrt att släppa ut. Vi har infört fjärrvärmenät och tagit bort gamla oljeeldade pannor. Samtidigt är det också så att vi har flyttat en del fabriker utomlands så att de svenska utsläppen har flyttat till andra länder. Men det är också en poäng därför att i de här länderna så är det inte lika dyrt som att släppa ut i Sverige. Om de också satte pris på miljön så skulle det bli bättre för hela planetens miljö. Det här är bara ett exempel på hur teknisk utveckling kan förbättra miljön. Det finns massor med andra exempel. Idag klagar vi på bilar ofta. Och det är klart, de släpper ut tungmetaller och avgaser och det är trångt. Men man glömmer ofta att för 100 år sedan så hade vi ett annat typ av problem i våra städer. Då var det häst och vagn som gällde. Och för att tala klartext så producerade hästarna så in i hälsa mycket hästskit varje dag på gatorna. Så det skapade olika typer av sjukdomar, bakteriehärdar och det krävdes mycket jobb för att skyffla undan allt det där. Det slipper vi idag. Vad som behövs är alltså teknisk utveckling. Vad som behövs är att sätta pris på miljön. Det behövs internationella överenskommelser som sätter press på alla länder. För Sverige kan naturligtvis inte klara det här självt. Om vi gör alla de här sakerna, då har jag ganska god förhoppning om att det faktiskt är möjligt att både öka den materiella produktionen och välståndet och samtidigt förbättra miljön i Sverige och för jorden som helhet.